Det här är Anna-Karin. Hon är ganska nöjd med sin tillvaro. Hon har ett jobb hon trivs med, trevliga arbetskamrater och en helt okej lön. Hon bor i ett fint litet hus, har en härlig familj och kör en miljöklassad bil. Men det finns en grundläggande sak som Anna-Karin saknar. Skulle du och jag kunna byta några ord? Så när företaget en dag vill omstrukturera i verksamheten så är hennes år som inhyrd vikarie och projektanställd inte värda någonting. Plötsligt står hon där utan ersättning, med en a-kassa som knappt täcker det nödvändigaste och utan något stöd från sin gamla arbetsgivare. Nu är Anna-Karin inte lika nöjd med tillvaron längre.